Avenue Downs är ett ungt bolag. Det grundades 2012 när fyra stora sjukhus gick samman och bildade Evidensia. Idag är vi marknadsledande i Sverige med över 60 kliniker och sjukhus från Boden i norr till Ystad i söder. Och sen 2017 så ingår vi också i IVC-gruppen, Europas största aktör inom djursjukvård. Framförallt handlar det om engagemang. Vår vision är en värld där vi går till arbetet för att vi brinner för det vi gör, inte för att vi måste. Och till det kommer också glädje. Det ska vara roligt att gå till jobbet, man ska känna att man gör en skillnad. Sen har vi också respekt. Vi är olika inom Evidensia, vi kan olika saker, vi respekterar varandras olikheter. Det kallar vi respekt. En annan viktig värdering för oss, det är också att vi tillämpar de färdigheter och den kunskap vi har. Vi kallar det som sagt kompetens. Det är viktigt för alla som jobbar inom Evidensia, oavsett roll. Och sist men inte minst har vi då innovation. Sverige kanske inte är det största landet i IVC-gruppen, men vi ligger i framkant när det gäller djursjukvård och teknisk utveckling. Så innovation, det är något som ligger oss varmt om hjärtat för alla oss som jobbar på Evidensia. Ja, vår utgångspunkt är att ge kliniken och sjukhusen det stöd de faktiskt vill ha hjälp med. Det gäller med andra ord att ha liten mun och stora öron. Vi ser också i våra kundundersökningar att vi har en av Sveriges absolut nöjdaste kunder i alla segment. Och det skulle jag vilja säga är medarbetarnas förtjänst till fullo. Ja, en av de viktigaste sakerna för att trivas på jobbet, det är också att man förtjänar att man får utvecklas. Det kan man göra på flera sätt inom Evidensia. Ett sätt är att gå på IVC Academy där vi erbjuder en massa olika kurser och utbildningar. Men det kan också röra sig om att man får gå lokala kurser eller utbildningar här i Sverige. Vi försöker hitta olika lösningar för olika individer som har olika behov och befinner sig i olika faser i livet. Att gå med i Evidensia innebär egentligen att man får den bästa av två världar. Man kan fortsätta bedriva sin klinik eller sitt sjukhus på sitt lokala och personliga sätt som man alltid har gjort. Men man får också ta del av alla de fördelar som finns genom att vara med i Evidensia eller i IVC Group. En framgångsrik klinik för mig, det är en klinik som sätter kvaliteten i fokus. Där det finns kompetent personal som trivs och mår bra på jobbet. Det är en klinik som känns lokal och personlig, även om den ingår i en större grupp. Det är en framgångsrik klinik och det är något som jag med glädje skulle kunna rekommendera till mina vänner.